vet att ljuset har varit på väg under så lång tid. Under hela mänsklighetens historia och kanske 20 miljoner år innan. Allt vi känner till har liksom skett under den tiden som ljuset har varit på väg. Det är svindlande på många sätt. Det jag håller på med, det kallas ju Deep Sky Astrophotography. Det är så här djuprymdsobjekt. Galaxer och nebulosor främst som man fotograferar. Och de befinner sig på ett par hundra ljusår till väldigt, väldigt avlägsna. Som igår fotograferade M101 och en galax som ligger 21 miljoner ljusår bort. Den här monteringen, den har en övre gräns på 65 grader norr. Och vi är ju på lite drygt 66. Mellan 66 och lite drygt 67 grader fotar jag oftast från. Det är ganska stor ansträngning. Dels på plats med att sätta upp allt och få det att funka. Men också att lära sig alla de här metoderna. Och lära sig att hur man ska gå tillväga egentligen för att ta de här bilderna. Allt är kopplat till den här nu. Huvudkameran, guidekameran, monteringen. Fokusera den. Men jag vill komma ut i de här fantastiska områdena med Bortle 1 eller Bortle 2 himlar. För att få så bra kvalitet som möjligt på datan. Men också för att komma ut och uppleva stjärnhimlarna på plats när man är ute. De flesta av oss har ju aldrig upplevt en stjärnhimmel som är helt opåverkad av ljusföroreningar. Bor man i en storstadsområde och bor man nere i kontinentaleuropa så finns det inte egentligen det. Utan man ser den hela tiden påverkad av ljusföroreningar. Nu ska man lucka här över några timmar. Nu när vi inte har den här kontakten till stjärnhimlen så tror jag att vi förlorar liksom en del också av vår egen historia. Det mäter man ju på olika sätt. Det finns dels Bortle-skalan som går efter så att säga, vad man visuellt kan se. Det är ett där så pass mörkt så man kan se de här objekten med blotta ögat. Och här nära Jokkmokk så har vi ju faktiskt ett gigantiskt område. Det är stort som Belgien skulle jag tro, med stjärnhimlar som är opåverkade av ljusföroreningar. Där ser man ju objekt som är blotta ögat, kanske till och med M33-galaxen. Vintergatan framträder liksom som ett klart lysande band över stjärnhimlen. Jag tänkte jag kan pröva rikta in den mot Andromeda-galaxen upp där. Eftersom vi lever norr om polcirkeln så innebär det ju att på vintern är det ju mörkt men samtidigt också kallt. Så att alla grejer man använder är inte alltid optimerade för att användas när det är 20-30 grader kallt. Man fotar ett objekt i 2, 3, 4, 5 timmar kanske. Så sammanlagd tid man är ute kan ju vara 6, 7, 8 timmar. När det är helt så krispigt, kristallklart och man inte har några ljusföroreningar så får man så fantastiskt bra kvalitet på filerna. Jag tycker både den senaste versionen på Andromeda är ju just nu en av favoriterna. Den känns liksom väldigt detaljrik, bra skärpa, det var bra förhållanden. Sen tycker jag också min första bild på Orion Nebulosan sticker ut lite grann. Dels var det under 30 grader kallt då, så att det var ganska kämpigt att vara ute och ta den. Men sen så fick jag så otroligt bra signal. Det var väldigt mörkt, det var ingen dis eller så väldigt bra kvalitet i datan. Vilket gjorde att det blev väldigt lätt liksom att plocka fram de här fantastiska färgerna som finns i den. Jag
flesta människor liksom i alla kulturer och genom historien också har känt en fascination inför stjärnhimlen. Det är den stjärnhimmel också som ens förfäder och hela mänskligheten har sett. Det är liksom perspektiv också på tillvaron. Så det är ju fascinerande.